En bugg är helt enkelt när det uppstår ett problem i programmeringen. Alla programmerare drabbas av buggar. Det är en del av jobbet. Men det är också så man lär sig att utvecklas. Jag felsöker koden och försöker hitta buggen. Ibland så är det bara ett felstavat ord i koden, men ibland så kan det vara någonting som är svårare att hitta.